Glad stämning, hörni. Ja. Ni väcker upp oss. Ja. Klart ska det filmas. Ja, vad trodde du? Nej, jag visste inte att det börjat. Klipper du den? Nej. Hej poddlyssnarna. Hej tittarna och lyssnarna. Vi har spelat in podd. Det var så roligt. Tyckte ni om det? Ja, det var roligt att vi var fler i studion. Ja, bitvis. Du var ju tvungen att gå ut en stund. Ja. Vi fick skicka ut dig för att vara för stökig. Men annars var det väldigt roligt. Lugna ner mig. Ja. Vi skakar liv i dig. Ja. Så att, ja. Vad var det bästa med dagens inspelning tycker ni? Ja, var fascinerad och glad av att höra Jonathan Unges historia om Heidelbergs mest. Ja, just det. Det finns också andra cementbolag, vill jag bara säga det. Ja, det är så stora. Nej, det är bevisligare. Eller, jag vågar säga att de är oerhört professionella och har bra priser. Då tror jag att det finns andra cementbolag som också är uppe. Ja, kanske mycket bättre än kraftiga vad gäller pris. Men så tyckte jag att den där, din mamma är en pappa. Om din mor och en far. Leken, ja. Rolig lek. Men mycket skoj, en gottepåse. Ja, det innebär att om ni gillar ner på den på torsdag klockan 12 så får ni höra att detta fantastiska spännande med Kringlan, Jonathan och mig, Josefin. Så lyssna då klockan 12. Har ni något mer att säga? Hej då! Hej! Skräckar absolut. Du vet bara du.